Hejsan, det här är Lars Adaktusson i Europaparlamentet i Bryssel. Jag är veckans MEP i makten är din på den här sidan. Jag kommer att blogga om utrikespolitik i bred bemärkelse. Det kommer att handla om flyktingfrågan också och det kommer att handla om terrorismbekämpning som är också en stor och aktuell fråga. Så hoppas att du vill hänga med i mina blogginlägg den här veckan. Tack och hej.